sitter på en halv miljon, jag skrutt en bil. Känner mig som Ingvar Kamprad. S har skickat så många keys, borde bli sponsrad med Kia Kassar. Ingen festa på lördag, hörde de vill testa smoke. Det bäst de syftar på röka. Om inte min broder röker ner dem som Amsterdam. Lämna tisch och axröda. Söder om södra, driftar för groa och röda. Behöver ett gårde för att köra. Kommer dit själv om det är något jag vill göra. Ej, det är bäst du visar vördnad. Täcker sälla fort planta, täcker med på mörda. Men att artist när jag snackar om att göra hits. Ute här med en burna. De leker störda tills man catchar dem då de burnar. Shh. Lämnar dem alla i pala, får dem att slagga djup som björnar. Jag vill inte höra nej. Vill inte höra något snack. Det är för sent för sånt nu, din deadline det är natt. Deras frånvaro är så hög, man kan tro de skolkar från sin drag. Vad vet de att snurra runt i strik som Redla letar efter någon och jag. Hon undrar vad det är med mig. Varför jag inte är intresserad. Det är kanske för du är ett scat bitch. Jag är för sofistikerad. Pengar motiverad. Har inte tid för några lekar. Jag skickar hot men jag är inte svår att hitta. Frågan är vart har ni letat. Jag skickar hot, har lust att krascha in någon som är självmordpilot. Free min bror, de la han i bunken. Fan var en fara ute på fri fot. När de är käga, lägg ner ditt vapen. Då jag skaffar mig en pistol. Säg, varför ska jag bry mig om views? Nej, jag har redan sett en miljon. Vissa sitter, vissa dog. Några var fitte, bränd en bron. Läs inte nyheter för nu, skulle vi bara se. Ifall han om ska köra visation. Okonventionell metod. Skippade skolan, ingen atuma. Har gått om tillgångar i skog. Sitter på en halv miljon, jag skrutt en bil. Känner mig som Ingvar Kamprad. S har skickat så många keys, borde bli sponsrad med Kia Kassar. Vi installerade med koder, programmerat som appar. Man kan väl se att de är hundar och metaforen är tabben klappar. Shh, på en moppe vi tejpa en gata för upp så skak som en rockkonsert. Allt han kan det bara våldsverk, man kan se han är glockkonstnär. Säg, varför ska jag sätta pris på det huvud om jag själv är volontär? 762 eller 765, skickar upp det till en stratosfär. Hemma får stå sitt kast, det är filterlös men tvingar inte på mig mass. Det enda jag hatar lika mycket som en telefon, det är mass. Lämna inget åt slumpen, ingen kommentar om jag åker fast. Det här är nog gula som Sveriges sämsta rappar om jag torskar. Get on with strap.